Tjena, tjena, välkommen till en helt ny video. Idag, jag vet inte fan, jag fick något på hjärnan. Jag ska göra en sån här, vet inte, kommentarvideo så. På prov i skolan, let's go, like och prenumerera, jag har inget liv, bye. Okej, hörni, alltså, är det bara som håller med? Alltså, är det, alltså det största fucking frågetecknen hos alla elever är alltså, matteprov, alltså, helt ärligt. Man öppnar boken, frågar sig sida 4 och 5. Där man lär sig att 1 plus 1 är 19. Och sen bara, fuck, öppnar man provboken. Alltså det är fan omkretsen mellan solen och jorden. Månen och Pluto på fucking en sekund. Och man bara, sen gånger det med 10 miljoner. Man fattar fan inte ens om man tänker själv. Om det är fucking utomjordis som tänker att det är bara jag eller. Okej, sen när du sitter där och väntar på ditt resultat och du bara, okej, nu jobbar jag fett bra, jag har pluggat i 10 veckor, jag kanske får ta den här gången, alltså. Jag är fan fett taggad för det där jävla betyget, vad fan det heter. Och så då kommer de där och bara, grattis för att du fucking F, alltså, jag fattar inte. F varje jävla prov, alltså. Vad får du, alltså, jag får F hela tiden, alltså. Och förresten, förlåt för ni får sitta och titta på en sån här svart vägg, men alltså, okej, förlåt, jag kan lösa det, chilla nu, så jag löser det, jag lovar. Bam, är ni nöjda nu? Alltså, nej, det är mycket bättre.